السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله. Välkomna till ännu ett avsnitt av vår podd Islamologiskt tillsammans med Al-Faqir Omar Perlelv och Sheikh Salahuddin Barakat. أهلا أهلا. Hur är det sidan? الحمد لله. Själv? Bra. الحمد لله, det är bra. Det är bra. Lite yes. Trött bara. Ja. Men det får man vara på en söndag. Absolut, absolut. Khair inshallah. Vi börjar i vanlig ordning med att uppmana: fortsätt likea, subscriba, dela, kommentera. Det är bara att klicka på en knapp, det kostar ingenting, så att vår kanal kan fortsätta växa och vi kan nå ut till det svenska folket. Idag, vad har vi på agendan idag? Det har hänt lite saker. Som vanligt. Ja. Det händer grejer hela det tiden. Händer en hel del faktiskt. Ja. Just nu är det England som är på tapeten. Vi har haft upplopp där. Ja. Ganska allvarliga. De värsta på 13 år eller någonting, hörde jag. Ja. Läste jag någonstans. Ja, det får man väl säga. Och det började väldigt olyckligt faktiskt med ett massmord. Ja, det får man ju kalla det. Det var ett knivdåd i Southport där tre individer, eller det var tre flickor små på någon yoga class, någonting sånt här, som blev mördade helt enkelt. Ja, precis. Vilket är hemskt och som vi såklart jag bara tänkte en sån mental grej, jag tänkte säga som vi tar avstånd ifrån. Jag har blivit påverkad av den här mediala, men det är olyckligt och vi beklagar liksom sorgen för de drabbade. Och sannoliken. Men det som har hänt efteråt är ju intressant, för att vad som skedde strax därefter var ju att det spreds massa desinformation. Precis. Där man basically riktade mot att det var någon muslim eller det var en invandrare. Precis, eller så man börjar sprida ganska direkt att dels att den här personen var en illegal invandrare som precis hade kommit av båten och var muslim. Till och med man hade gett honom ett namn, Ali Shakati eller någonting så här. Stämde någonting av det? Ingenting av det stämde. Så han var inte muslim? Han var varken muslim eller illegal invandrare eller precis kommit av båten. Och han hette inte Ali? Och han hette inte Ali. Okej. Okay. Så vad som faktiskt var att han var född och uppväxt i England, 17-årig. Han var så ung. Ja, visst. Okay. Och föräldrarna från Rwanda. Ja. Kristen. Okay. Ingenting med, alltså ingenting stämde. Nej. Men baserat på de här ryktena så steg manifestera sig något som har legat och grott länge, skulle jag säga, i England. Mm. Och som ligger och gror även i Sverige, skulle jag säga. Det är inte så långt från att ske även i Sverige sådana här grejer. Och det är därför det är så farligt, du vet. Mm. Det kan så lätt bara smälla till. Mm. Vad som hände var att rasister, nynazister, islamofober, islamhatare, efter att de började sprida det här ryktet, så började de gå till attack, angripa. Liksom mobs, så här. Så lynchmobbing. Ja, precis. De började lyncha. Moskéer. Muslimska företag. Alltså företag ägda av muslimer. Även flyktingföretag. Eller så här hem eller hotell eller boende där det fanns flyktingar eller migranter eller liknande. Mm. Så att, och det blev det urata ganska mycket. Och man måste säga, alltså när man kollar på de videosen så ser man ju det är en homogen grupp som går och gör detta. Ja, det är britter, majoritetsbritter så att säga. Ja. Och jag tror de är ganska organiserade. Du har ju den här typen, den här äcklet Robinson, Tommy Robinson, som är en av de ledarna för de här rörelserna, bland annat EDL, English Defense League. Precis. Så att de här typerna är ju ganska organiserade, har ett visst våldskapital och tar till våld då och då. Och just nu gjorde de det och det urartar ganska fort med upplopp på flera platser med moskéer och andra drabbade. Så att det är, och allt det skedde liksom på
så här på nolltid bara slog det till. Sen så skapade ju det i sin tur motreaktioner också. Där muslimska unga män eller alla åldrar och kvinnor också gick ut liksom att alltså, vi kommer inte acceptera och köpa detta. Precis. Och blir man förvånad över att folk bara inte lägger sig ner och blir stampade på? Nej, liksom. Nej, absolut inte. Muslimerna, vi kan ju prata lite om reaktionerna, men jag tror det vi såg flera olika slags reaktioner. En reaktion som var ganska tidig som man kunde läsa och se var att de sa så här. Ja, men han var inte muslim ju. Mm. Du vet, ja, men varför att angriper ni muslimer och moské? Och han var inte ens muslim. Mm. Och det i sig är problem. Mm. Det är problematiskt att säga så. Varför? Säg han var muslim. Mm. Är det okej att attackera moskéer? Är det okej att attackera moskéer och andra muslimer? Liksom, om någon muslim gör en galen grej, okej, någonstans, vilket de gör ibland, likt andra gör. Mm. Vad har jag med det att göra? Vad har vår moské med det att göra? Vad har, förstår du vad jag menar? Det är den här kollektiva bestraffningen. Ja, det är det här. Och såklart i islamska värderingar så säger vi en man eller en människa hålls inte ett svars för vad en annan gör. Men den värderingen verkar inte alla vilja anamma. Mm. Så att det är i sig ett problem som sagt. Mm. Men det var en av reaktionerna. Mm. Väldigt tidigt. Och det är viktigt att inte hamna i det. Mm. Att se igenom just de argumenten, även om det kan, ja, men de var inte muslimer, so what? Mm. Även om de hade varit. Mm. Det andra sen var ju såklart försvar. Muslimer började försvara, liksom sätta upp säker security personal och så vidare vid moskéerna. Mm. Men även gå ut och liksom säga ifrån och så här. Och här är det är viktigt att tänka på att par olika saker. Och varför det här är viktigt för oss, för att det kan hända här. Mm. Det kan är laddat ligga. På sina håll. Det är laddat på sina håll. Det finns grupper i Sverige som man talar alldeles för lite om. Och det är någonting som en del röster nu säger i England också. Man har hållit på och tjafsat om och snackat om islamister och islamistisk extremism och så vidare sen 11 september 2001. Mm. Vet. I över 20 år har man hållit på med detta. Mm. Samtidigt som man har liksom tonat ner och spelat ner, alltså försökt, ja, det är inte så farligt med högerextremismen, med rasistisk våldsbejakande extremism. Mm. Och bara fokuserat på det här islamistiska så att säga. Vilket har gjort att det andra får liksom gro och växa lite under radarn. Mm. Och jag skulle säga att det sker även i Sverige. Mm. Jag har sedan länge försökt liksom ge röst åt åsikten om att vänta lite här. Det finns en extremism, en inhemsk extremism som växer och gror, som vi inte har tillräckligt med koll på. Ja. Och som vi inte pratar tillräckligt om. Ja. Bara idag fick jag se en bild från en i Facebookflödet som hade varit på en Palestina demonstration och möts då av folk som hade sig heilat. Okej. Okay. Nazister. Här i Malmö eller? Nej, inte i Malmö, någon annanstans i Sverige. Ja. Liksom nazister. Ute på gatorna. Och jag vet ju, när jag jobbade innan ute i skolorna med rabbinen bland annat genom Amena, så var det ju skolor som kontaktade oss, särskilt i Skåne i landsbygden, som hade problem med att det hejlades liksom sig hejl på skolgården. Mm. Och man bara liksom så här lite, nästan skrattade lite grann åt det. Ja, men alltså Sidna, om man ska lägga korten på bordet, de här tendenserna, om man ska samla västvärlden och kalla det moderna för väst. Liksom. Europa, USA, Kanada, Australien. Yeah. Man brukar räkna med Singapore. Yeah. Man brukar räkna med Sydafrika och så vidare och så vidare. Yeah. När det sker såna här våldsdåd som per definition borde klassas som terrorbrott. Yeah. Om vi kollar på de senaste som har skett i Sverige. Han här, jag har glömt vad han hette, men han psykopaten som gick in i en skola med typ en Darth Vader, Star Wars. Lasermannen eller svärd. Mannen eller vad någonting, de kallar honom. De får ner alltid massa sådana här namn. Han knivar ner någon snubbe där inne liksom. Var det en muslim? Nej, det var det inte. Nej, skolskjutningarna i USA.
Hur ofta? För det är där det händer mest. Ja, utan tvekan, det är där det händer mest. Idag i Sverige, på en av demonstrationerna i Borås. Okay. Nu har jag inte bekräftat exakt vad som hänt, men det har rapporterats att en man, en majoritetssvensk man, har försökt köra in med bilen in i en crowd demonstranter. Yeah. Jag läste en sån rubrik och också. Och där någon sa till och med, jag läste från, jag tror det var GP, Göteborgsposten eller något, där han som var där sa, hade inte de puttat undan mig så kunde jag lika gärna dött. Mm. Och att han hade kört in en gång och sen backat tillbaka och sen kört in igen. Mm. Och du vet, hade den här mannen varit hetat Ali Shakati eller vad det var, så hade detta varit direkt. Mm. Kanske inte av polisen som försöker vara försiktiga hur de klassificerar saker och ting. Men i medier, i sociala medier, hade detta spridits som en löpeld i att det här är islamistisk terrorism. Okej? Nu vad vi har sett istället i det här med Borås var... Och jag gick in lite på Twitter och kollade. Det var galet. Folk var ju liksom... hände det någonting med bilen? Jag hoppas inte hans bil skadar sig. Du vet, och uppmuntrade honom. Och i svenska medier har det varit liksom så här... Ja, det finns två berättelser. Vi vet inte riktigt vad som har hänt. Yeah. Polisen säger fortfarande, vi vet inte vad som har hänt och så vidare. Man kör alltid det kortet. Ja. Först liksom det här diffusa och så vidare. Medan hade han hetat Ali eller Mohammed eller någonting, så hade det spridit sig som en löpeld i de här sociala medierna om terrordåd. Så att det viktiga är inte bara vad polisen gör eller vad myndigheterna gör, utan hur ser läget ut i samhället när sånt händer? Hur är reaktionerna? De indikerar att något är problematiskt, något är fel, något står inte rätt till liksom. Ja, för att nyansera lite, det finns säkert någon som sitter och tittar nu och tänker, men ni har ju, vad kallar man det, foliehattar. Minns ni inte han för några år sedan som körde i Stockholm och körde ihjäl folk och så? Jo, vi minns honom. Såklart. Men han agerade på helt eget bevåg för sin egna sak. Även det, det kallades för terrordåd, det spreds i medier, i sociala medier, reaktionerna. Du hade inte muslimer i sociala medier som gick ut och sa, och vad bra, hoppas han inte hade tagit. Exakt, förstår du vad jag menar? Det är min poäng. Han här var en isolerad person som gjorde en isolerad sak som alla som tillskriver sig islam, åtminstone de förnuftiga, vilket är absolut majoritet, aktivt tar avstånd ifrån. Fördömde. Ja, fördömer och tar avstånd ifrån. Men du vet, såna här platser, Flashback och Twitter, och det är rena rama djungeln. De är ju, alltså, du vet, ofta så pratar man om hur mycket våldsbejakande extremism som finns bland muslimer. Yeah. Och då pratar man ofta, då går man in i sociala medier och så kontrollerar man liksom hur många det är som stöttar exempelvis Hamas eller liknande i det som sker i Gaza, positiva, du vet så här. Jag undrar om man gör likadant när det kommer till de här nazisterna och rasisterna. För att om du går in och kollar i Twitterflödena så är det fullt av våldsbejakande majoritetssvenskar. Fullt. Våldsbejakande, våldsförhärligande. Vad gör man åt det? Statistik för man dem också. Exakt. Det här är indikativt på någonting jag erfarit på första hand. När jag var ute och föreläste en hel del innan om våldsbejakande extremism. Mm. Så kom jag ibland i kommuner lite högre upp i landet. Så, och det var då i samband med Daesh och resenärer och liknande. Och då frågade jag några gånger... har ni någon kontakt? Har ni kommit i kontakt med några ungdomar som har anslutit sig till våldsbejakande extremism? Ja. De säger nej, absolut inte. Har ni inte kommit i kontakt med några resenärer till krig där de ansluter sig till terrorgrupper och liknande våldsbejakande? Nej, absolut inte. Du vet. Det var kommuner där det inte fanns så mycket invandrare eller muslimer. Ja. Och då sa jag, men nazister, har ni inte några nazister i kommunen? Ja. Jo då, de finns. Har ni inte haft resenärer till Ukraina? Ja. Har ni inte haft resenärer till det ena, till det andra? Exakt. Du vet, till Serbien, till i Bosnienkriget, där många nazister. Jo, det har vi haft. Mm. Men de
de gör inte de kopplingarna. Exakt. Terrorism och våldsbejakande extremism, även om man i Sverige har pratat alltid om att där är tre former, du har den islamistiska, du har den vänster och du har höger extrema. Mm. Även om man pratar om alla tre, så har fokuset till 90% varit på den så kallade islamistiska. Yeah. Är du med? Ja. Yeah. Och där är hela tidningar som bara jobbar med detta, yeah, journalister som jobbar med detta, yeah, och så vidare. Det andra då? Det är en helt annan klang på tonen när man pratar om, yeah, den islamistiska. Yeah. Och det är också såklart för att det är någonting inhemskt. Mm. Det är ju liksom Kalle och Nils, mm, som är din grannes barn kanske. Mm. Som har lite nazi-tendenser. Mm. Mm. Som gör sig heil i skolan. Ja. Det är inte lika kul att tala om. Det fanns här i Malmö också. När vi det är inte lika upp. Kul att tala om. Förstår du vad jag menar? Ja, ja, ja. När du är majoritetssvensk. Ja, ja. Det är dina egna. Ja. Det är mycket lättare att peka ut de andra. Och så är det ju för alla såklart. Ja, jag vet själv folk som var på de spåren. Det fanns ju de här NSF. Känner du till dem? Nationalsocialistisk front. Ja, ja, ja. Så de var i samma träsk. Men om det var någon som fick, du vet, sådana tendenser. Att han började gå i bomberjacka, raka huvudet, yeah, hade såna stålhätteskor, yeah, då var det mer typ så, nej men det är en period, du vet. Yeah. Det är en fas, yeah, man, yeah, går igenom, precis, och så vidare. Precis. Det är något helt annat. Och det är tyvärr, det sker både, alltså man ser detta på individnivå, du vet, i lilla samhället, lilla byn, lilla staden, men man ser det också på rikstäckande nivå, yeah, i hur man förhåller sig till, alltså, de här sakerna. Till och med, okej, nu vår kanal, den är inte så stor, inshallah, yeah, den ska bli större. Inshallah. Men jag tror inte du ser alltid vissa kommentarer, alltså nästan dagligen, jag, yeah, tar bort dem. För att, yeah, att någon kritiserar eller att någon inte håller med, till och med att någon blir otrevlig och använder fula ord, helt och okay, säger, yeah, men till en gräns. Men, yeah, du vet, ibland det kommer sådana halva mordhot, det kommer sån äcklig kritik som, yeah, är riktigt, riktigt ful. Och på Facebook, det roliga är att där kommer det ofta utav olika som tillskriver sig kristendomen och, yeah, si och så. Och, yeah, och, yeah, yeah. Men hur ofta går du ut i något liksom forum och bara skriver fula grejer och, yeah, hotar, yeah, och, si och så? Precis. Det händer inte. Nej, nej. Självklart inte. Men ja, det är en annan, yeah, intressant så grej. Den aspekten, alltså jag tror vi har mycket att lära oss, yeah, från det. Yeah. Men en grej som man faktiskt måste lyfta, det är ju att om man ser vad som hände mot den muslimska communityn i UK. Liksom. Yeah. Deras moskéer attackerades, yeah, deras familjer hotades, yeah, deras säkerhet otryggades, yeah, deras företag attackerades och så vidare, yeah, och så vidare. Det var nästan en pogrom. Vad heter det? En pogrom. Vad är det? Pogromer är när liksom man, ett samhälle vänder sig mot en grupp. Det hände mycket mot judar. Okej. Okay. Ja, innan, ja, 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 ja. Du vet, så, ja, här. Ja, ja. Man lynchade dem. Straff, kollektiv, exakt, bestraffning av dem. Ja, ja. Angrepp deras fastigheter, deras böneplatser, mm, och liknande. Det hände, mm, mycket i Östeuropa. Mm. Och så här. Så och det är farligt, för det blir också sån... Det är nästan det som hände. Vad heter det? Grupptryck, du vet. Ja, för du är, ja, själv vit. Du är själv britt, du bryr dig också om ditt land. Helt plötsligt ser du grannarna går ut och hytter med näven och si och så. Då blir det typ, ja men det är dumt om inte jag också följer med. Yeah. Och så blir det en våg liksom. Yeah. Det är jättefarligt. Yeah. Det är farligt. Men det som är intressant är att trots allt detta här, om man kollar då på den... Alltså det var ju politiker som drogs med till och med. Okej. Okay. Och spred de här ryktena. Sen bad de om ursäkt och drog tillbaks det. Ja, det kan man, men det var göra. Politiker som drogs med och det var ju till och med Andrew Tate och sånt här som fällde ur sig en massa, du vet, helt imbecila grejer. Han var ju en av dem som först spred att det här var en illegal immigrant. Andrew Tate? Yeah. Han här, den här influencern. Snubben, liksom. Yeah. Yeah, okay. Så att det spreds på ganska, det, ja, var väldigt han utspritt. Har ju, alltså han når ju ut till oerhört väldigt många. Många, ja, ja, visst, och folk, visst, ser ju upp till, visst, honom av, visst, olika anledningar. Yeah, så, yeah. Det blir farligt. Yeah. Men om man ska kolla på
hur responsen såg ut därefter utav de säg islamiska eller muslimska auktoriteterna i England. Yeah. De olika församlingarna, de olika moskéerna, så har vi inte sett något rapporterat fall där man har uppmanat till våld eller typ aktivt typ nu måste vi slå tillbaka ut på gatorna hit och dit och bla bla bla. Man har inte sett någonting utav tvärtom. Exakt. Muslimerna har ju de har ju all rätt att försvara sig. Det är det första. Det är viktigt att säga det. Det ska man inte glömma. Vi har all rätt att försvara oss när man blir angripen. Mm. Och den aspekten är väldigt viktig. Vi måste tänka på det. Mm. Särskilt har man församlingar, har man moskéer. Vi måste ha något slags säkerhetstänk och försvarstänk när det kommer till eventuella såna här händelser. Det är det första. Men självklart, alhamdulillah, så har ju muslimska röster agerat utifrån muslimsk hikma, visdom. Exakt. Det är intressant. Jag pratade med en ung broder om det här, vad som hände. Han sa, men om de gör så mot oss och de går på våra moskéer, då klämmer vi deras kyrkor. Mm. Är du med? Det var hans första reaktion. Mm. Ska de slå mot våra moskéer? Ja, vi slår deras kyrkor. Mm. Varför gör vi inte det? Mm. Och då fick jag säga till honom, nej men det är inte det islamiska sättet att göra det på. Mm. Vi sänker ju, de är inte våra lärare. Mm. Vi sänker oss inte till deras nivå. Precis. Vi, för att de gör fel betyder inte att vi ska göra fel. Vi angriper inte andras böneplatser. Mm. Så att den visdomen de har agerat på i England, alhamdulillah, man har manat till försvar, dialog, aktivt arbete. Man har kritiserat och varit på. Alltså, det är inte den här passiva fega att vi ska liksom gömma. Nej, det är inte det heller. Mm. Det behöver inte vara antingen heller. Nej. Pacifism eller aggression. Exakt. Utan det handlar om att ha att handla men med hikma. Mm. Att agera med visdom och med styrka och enighet. Mm. Att stå enade i de här sakerna. Och jag har hört flera muslimska röster, imamer och liknande, uppmana till ännu mer organiserande och samarbete muslimer emellan, de lärda emellan, så att man har enade svar på när sådant infaller. Mm. Ja, subhanallah. Det är intressant. Men om man ska kolla, tror du, hur stor är risken att liknande kan ske i Sverige? Alltså, vi har ju haft redan en vad ska man säga, en försmak. Jag vet inte om du minns när de började bränna ner flyktingboenden. Jo, och även några moskéer. Ja, de brände ju ner Islamic Center i Malmö, och dessförinnan så avkapade grishuvuden slängdes in på innergården. Ja, men det var ett tag också då man gick in, jag tror det var 2000, vad var det? Det var samband med 2015 tror jag, när de flesta syriska flyktingarna kom och det här. Jag minns inte exakt vilket år det var. Då det blev väldigt mycket attacker på flyktingboenden främst, men även moskéer med brandbomber inslängda och så här. Och såklart vår moské har ju, och vi har ju även haft Peter Mangs, liksom terroristen Mangs, som har varit runt och skjutit invandrare och muslimer. Lasermannen. Ja, jag tror det. De får alltid massa häftiga namn. Ja, exakt. Här. Så det blir lite så. Ja, precis. Jag förstår, för kallar dem för terrorister. Ja. Han terroriserade en hel stad. Mm. Så vi har ju haft en försmak av det där. Det har inte skett riktigt på så här organiserat öppet. Mm. Organiserat och öppet har det inte skett än. Mm. Utan då har det varit liksom gömt och dolt. Man har inte vetat vem som har gjort det och så här. Vilket, men det är inte långt dit skulle jag säga, tyvärr. Mm. Det är under ytan och gror, och jag tror att tyvärr den svenska diskursen, svenska offentligheten är ju med. Jag har hört muslimska röster i England säga precis det här, att det här är något som har byggts upp genom att hela tiden demonisera muslimer. Mm. Man demoniserar muslimerna, man utmålar dem för det ena och det andra.
Och sen då blir inte, det nästa steg är ju man går från tal till handling och då blir det våld. Mm. Mm. Och är det sådant samhälle vi vill ha? Och du vet, exakt. Det är inte heller nu alhamdulillah muslimerna har kunnat organisera och församlingar. Men du vet, det kan finnas galningar från vår sida också som tänker om nu vi ska ge igen. Yeah. Men det kan ju urarta hur snabbt som helst. Ja, yeah, ja. Yeah. Vilket råd skulle du ge till svenska muslimer om du saker? Sa du hade sett något på TikTok. Ja, jag, det är också viktigt att ja, jag såg att det var någonting som florerade på TikTok där det är någon snubbe, jag tror han är maskerad. Jag har hört detta så det, vet, man får ta det med en näve salt. Men att det är någon snubbe som sitter typ maskerad och uppmanar till att nu är tiden för motattack basically. Nu är tiden för att försvara sig och nu är tiden för det ena och det andra. Mm. Och på extrema nivåer och radikala nivåer och så här. Ja. Alltså för oss är det väldigt viktigt att för det första, du sa maskerat dessutom. Ja. Vet, man vet aldrig vilka de här är. Ja. Det kan vara någon från... Det kan vara Jomshoff som sitter där bakom masken. Nej, skämt att säga. Ja, ja, men det skulle kunna vara någon sån här islamhatare. Mm. En ex-muslim. Ja. Eller en islamhatare. Ja. Som vill instigera, liksom bara för att göra saker värre. Han är ju redan... Många vill ju dra igång ett civilisationskrig. Ja, ja. Och en sån person hade ju redan varit expert på att ta islamiska termer och liknande ur sin kontext. Absolut, absolut. Mm. Så det kan vara en sån person. Eller så kan det vara en galning som har påverkats av extremistiska ideologier som är muslim. Mm. Oavsett vad, i de här frågorna om hur vi ska hantera utmaningar som muslimer som grupp i Sverige så är det väldigt viktigt att det sker i samråd med församlingarna, med de lärda. Mm. Lyssna inte på enstaka röster, på okända röster, på vem de än är. Mm. Utan se till så att ni tar era källor från organisationer som har arbetat med de här frågorna länge. Mm. Som är förankrade i samhället. Som har som också har izza, som också har styrka och kan peka ut fel och orättvisor när de är där. Mm. Vi vänder oss till de lärda. Mm. Vi vänder oss till de lärda. Vi vänder oss till församlingarna som är organiserade. Mm. Det är därifrån vi tar våra källor och råd i hur vi ska hantera olika utmaningar som berör oss muslimer som en grupp. Mm. Vad som berör dig specifikt, det är din sak som individ. Mm. Men det som rör oss som grupp, det islamiska sättet att gå tillbaka till Ulil Amri. Och Ulul Amr är de som har anförtrotts någon slags myndighet eller auktoritet av muslimerna. Mm. Så, och självklart i det första ledet är muslimernas lärda och de som har ansvarsuppdrag i församlingarna i liknande som spenderar en stor del av sin tid i att faktiskt... arbeta för islam i samhället och för samhället och islam. Mm. Så akta er för att påverkas av såna här idioter oftast. Ja, för det finns. Idioter som är oftast okunniga. Har inte liksom riktiga studier i islam. Har ingenting att förlora. Ja. Utan snarare vill hellre se kaos. Mm. Ja, det finns de tänker inte på barnen, på familjer, på nästa generation, på församlingarna. De struntar i vilket. Du vet, de kan hoppa in i vilket självskadebeteende som helst. Mm. De kan hoppa in i vilket oislamiskt beteende som helst. Mm. Det bekymrar inte dem. Mm. Och det är det. Farlig när man inte har något att förlora. Det är ju det. Mm. Det är farligt. Ja. Och det är ofta... De som även många av dem som drogs in i Daesh och de här rörelserna, det var ju sådana människor. Mm. Det var ju sådana som var ganska rotlösa. Mm. Hade inget att förlora, hade inget ansvar. Man ska inte låta folk utan ansvar ta ansvar för vårt samfund. Mm, exakt. För våra församlingar, för vår framtid som muslimer. Mm.
de som inte har ansvar överhuvudtaget, som inte ens har lärt sig att ta ansvar i sitt liv för någonting, ska absolut inte ha ansvar för muslimernas sakfrågor. Utan de ska man bara tysta direkt. När det kommer sådana röster, bara håll tyst. Stäng igen din mun. Vad snackar du om? Vem är du? Bara säg till dem, vem är du? Vem har gett dig? Vem har stoppat 5 kronor i dig? Vem har gett dig luft? Ärligt talat. När det är sådana, det är bara stänga igen direkt. Ja. Det är bara att inte acceptera. Ja. Det är det bästa sättet att förhålla sig till de här sakerna. Gå tillbaks till församlingarna, gå tillbaks till de lärda. De lärda såklart, det betyder inte att de lärda inte kan göra fel eller ha felaktiga åsikter, men de lärda kommer och församlingen kommer se till så att svaret är koordinerat. Reaktionen är koordinerad. Att man har tagit in röster som är relevanta med jurister, med annat, med säkerhetspersonal, med så att det är inte bara liksom en sån här känsla, nu går vi på en känsla av att nu vill vi göra så, nu ska vi hämnas, nu ska vi... Det är inte så man agerar i islam. Nej. Det är egentligen bara ytterligare en uppmaning om vikten att, alltså, om du vill vara en tuffing, och för jag har sett i olika såna här livestreams och se folk skriver om de gör si eller de gör så, den dagen jag ska bli shahid, jag ska bli shahid. De menar jag ska bli martyr, jag ska göra något sjukt och bli martyr. Men en uppmaning att lära er om er religion. Om ni vill, det är väldigt lätt vågar, att vara tuff i snack. Exakt. Okay? Vill du vara tuff i handling, kom och kämpa med alla andra här. Be dina 5 böner. Studera Koranen. Gå hem och hjälp din mamma. Yeah. Lär dig någonting. Gör någonting vettigt för samhället. Det är lätt att sitta och snacka, du vet. Kom och gör. Exakt. Jag har sett många sådana. Snackar jättehögt och det ena och det andra och så vidare. Jag har träffat många sådana i min tid. Och sen, kom och delta i föreläsningar. Kom och studera. De kan inte ens läsa ett ord ur Koranen. De har inte ens lärt sig alif ba. Alfabetet. Sådana luststyrda, du vet. Begärstyrda. Det där, precis, det där är nafsani. De kan ha goda hjärtan. Många av dem. I att de vill väl och så vidare. Men det där är nafset och shaitan som styr. Egot. Så se till så att ha dina avsikter korrekta. Men också vägen hur man gör saker och ting ska vara korrekt. Sådant. Så ja, kära bröder och systrar. Det var väl egentligen dagens avsnitt. Finns inte jättemycket mer att tillägga. Utan man får försöka hålla sig lugn, hålla sig i mitten, vara balanserad, inte agera på känslor, inte vara naiv heller, utan att... Precis, och det handlar, för oss handlar det här om ett långsiktigt arbete. Islam har alltid haft sina fiender. Muslimer har alltid haft fiender. Det är inget nytt. Okay? Vi behöver jobba långsiktigt i att se till så att detta ljus inte släcks. Genom kunskap, genom etablerandet av institutioner, genom att säga det som är sant, genom att agera i enlighet med sanningen, med islam, att praktisera, leva islam, att andas islam, att minnas Allah subhanahu wa ta'ala, att leva i Guds åminnelse, i dhikr, ständigt. Det är någonting som kräver tid, och det är någonting vi vill föra över till nästa generation. Det kräver tid, det kräver resurser. Är du med? Så det är ett långsiktigt arbete. Om någon tror att man genom någon så här snabb ett piller liksom quick fix ska lösa någonting, det funkar inte. Dedikation, engagemang. Dedikation, hjärta. Mujahada. Kamp. Kämpa mot ego, kämpa mot nafset. 100%. Så ja, habibs. Vi är snart tillbaka med ytterligare ett avsnitt innan vi lämnar för idag. En sista uppmaning om att klicka på den knappen. Det kostar ingenting, men det bidrar väldigt mycket. Fortsätt likea, dela, subscriba, kommentera och hela faderullan. Så ses vi snart igen, inshallah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.